Okay, so you want to get baptized? Yes. Vill döpa dig? Ja. Okay. Så du vill följa Jesus? Ja, jag vill göra det. Gärna. Har du varit muslim? Ja. Du vill lämna islam och följa Jesus? Ja. Så färdig. Vill du följa Jesus? Ja. Vill ta emot Jesus? Följa Jesus? Nu döper jag dig i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Tack Herre att du gör färg till en ny skapelse nu Herre. Tack att det gamla är förbi Herre. Tack att nytt, det nya ska komma Herre. Det nya börjar nu i hans liv. Tack att du gör något nytt här och nu Herre. Jag tackar dig Fader för att han får komma ut fullt ut också nu i de andliga gåvorna. Tack att du förlöser allt han behöver ha nu. I Baranos och Kombra, Shikiyolo, Moro i Shikia. Att han bara får vandra starkt med dig nu Herre. Att han får lära känna dig också. Jag tackar att han får också få vara i en trolig gemenskap nu Herre. Tack för att du också förlöser allt han behöver. Du ser hans längd, tackar dig Fader för att du ger honom allt han behöver. Deras hjärta längd efter. Vi ber också att du ska använda dem till andra människor. Så han får nå andra, så de också får lära känna dig Jesus. De får evigt liv. Vi tackar dig för att hans namn är skrivet i himlen, i livets bok. Att han har ett evigt liv. Och att han är ett Guds barn. En ny skapelse i Kristus Jesus. Det gamla är förbi. Det nya har kommit. Du är härligt förlåten. Nu. Härligt förlåten. Tack. Amen. Känns det bra? Ja, det känns bra. Välkommen. Ja. Nu är du döpt. Ja. Hur känns det? Det känns lite konstigt, men det är bra. Lite nervöst. Ja. Ja. Det är för att du är en ny skapelse nu. Ja. Jesus, så det kommer bli det, nu börjar en vandring med Gud. Ja. Amen. Det var skadan har. Ja, jag tror det. Okej. Okay. So now we'll pray for his foot. Fullständig läkedom. Man tar en liv och läkedom. Han befaller all form av skador, senor, näsen, bokkärl. Plats nu. Jesu namn. Och så känner jag för det. Jag tackar dig Fader för fullständig läkedom. Jag tackar dig för att du botar honom här nu och upprättar honom. Hela fullständig läkedom. Roten till onda, släpp taget. Jag befaller alla form av andra makter som plågar. Att gå i Jesu namn. Mycket bättre. Mycket bättre. Kom igen nu. Tala liv här nu, läkedom. Tack Fader för att du fullbordade och påbörjat. Tack för att du bara kom nu, fullbordade och påbörjat här. Att det är helt bra. Jesu namn. Jag tyckte han var alldeles förstörd om det, han sa till mig att han skulle säga. Bra. Ja. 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 Är helt ärlig? Ja. 100% heal. Okej. Du har växt upp som muslim. Ja. Dina föräldrar är muslimer. Ja, jag har varit muslim på 16 år. 16 år? Ja. Och nu, du har valt att följa Jesus. Vad kommer dina föräldrar att säga? Jag vet inte, men de måste acceptera det. För att det är min religion. Det är den som jag tror på. Jag respekterar deras religion. Och de måste också göra samma med. Om de inte skulle acceptera det? Ja, det är deras problem. Du är redo att följa Jesus? Ja. Till och med om det skulle bli splittring i familjen? Vad sa du? Även om det skulle bli en splittring i familjen. Ja. Ja, men vad ska vi göra? Vi ska följa. Annars kommer man åka.